När kom du hem? För länge sedan. Innan? Ja. Jag kom hem.
det gick bra. Den ligger ner, den ligger ner i ett fönster där. Ja, då hoppar vi till Entries, expandera den delen, ut i vänstern. Och så hoppar vi till effekter. Och tar Fields, kärlek. In där då. This project has, där. Thank you for watching. Stay tuned. Bye-bye.